my god. Bra Junior! Ja, Jonas! Bra Junior! Bra! Bra! Snabbt in, snabbt ut. Akta dig Junior, gå runt. Nästa match på matta A är match nummer 16, en direktfinal mellan två damer. Elisabeth Jonsved och Södermalms Shaolin i röd mot Agneta Axelsson, Fight Club blå. Jag är redo. Mycket bra. Bra Junior! Snabbt där. Fortsätt så. Bra! Bra Junior! Kom igen Junior! Gå på! Håll gard! Håll gard! Bra! Kom igen gard Junior! Det kan du!